Välkommen till vloggvecka del... Vad är det? Fyra? Dag fyra? Ja, jag vet inte riktigt. Dag fyra tror jag att det är i alla fall. Jag tänkte visa lite snabbt det på mig för jag ska springa iväg i skolan. Jag är lite sen som vanligt. Jag har en sjal från Louis Vuitton som jag har knutit runt huvudet. Jag tyckte det var lite fint sådär. Och sen så har jag en jättefin så här, lite genomskinlig tröja ifrån Sara som är fantastiskt skön, som har jättefina armar, kan jag visa sen. Och eftersom den är lite genomskinlig så har jag en spets-BH under. Så då tänkte jag att man kan ta den här lite åt sidan och så kan man förlänga sån här fin spets-BH med två band. Sen så har jag min jacka som kommer ifrån Sheenside. Tycker jag är snygg, det är lite acne-inspirerad, bara att den inte kostar 10 000. Sen så har jag min Gucci-väska, min favorit. Och sen så har jag mina blå jeans ifrån Cheap Monday. Yes, och jag har gjort DIY på dem för jag har fått jättemycket frågor om jeansen. Och skorna kommer ifrån Stradivarius. So this is my outfit for today. Och nu ska jag springa ut i bilen för mormor ska skjutsa mig. Okej, så planerna för idag är att jag ska gå i skolan, kanske fika sen med mina kompisar och sen hem. Och sen så på kvällen så ska jag på tjejmiddag hos min kompis Charlotte Charlie. Jag vet inte om ni har sett henne. Jo, ni har sett henne i mina Paris-vloggar om ni har varit där ett tag. Men jag tror inte många av mina nya prenumeranter har sett henne. Men vi vill se om jag filmar där helt enkelt, för det är inte människor jag känner utan det är bara hennes vänner. Men ni får hänga med idag helt enkelt. Först så är jag filmar i skolan. Det här är vår kafeteria. Jag ska köpa en Coca-Cola, men det är ingen här. Så... Vad gör vi då? Vad gör vi då då? Ja, vad fan gör vi nu liksom? Nu är vi på ett hotell centrum för att vi har lunchrast. Och det är jättekul. På fredagar i vår skola, varannan fredag, så har vi en samling. Vilket innebär att de som vill får uppträda, det vill säga sjunga. Och vi har faktiskt en del grymma sånger i vår skola. Så det är jättekul att titta när de sjunger, för att de är verkligen jätteduktiga. Och idag så var det några som sjöng i, vad heter det, så stämmor. Så om jag hittar mina videos som jag har filmat och sparat dem på Snapchat, då lägger jag upp dem. Här, så ni kan få se dem. Och nu ska jag i alla fall äta någonting, fast jag är typ inte så hungrig. Är du hungrig? Nej. Så vi får se, men nu är jag ute för McDonalds, så då är det folk som ser. Så, talk to you later! Jag och Caroline tittade lite på underkläder, och den här tyckte jag var lite cool. Men Caroline hatade den, men jag tycker att den var så här lite... Kanske inte så här jättesnygg och typ så här ha underkläder ifall att det syns med blommorna. Men den var typ cool utan bild i, men vad ska jag göra med den bilden? Sen den här tyckte vi växte den båda två. Gud vad man inte såg den. Ingen blå, ljusblå spetsbord. Det var fett snygg. Så vi testar den helt enkelt. Nu testar jag de här bootsen på mango. Jag tyckte typ att de var lite coola för de är liksom spetsiga. Kolla till min outfit liksom att jag ska försöka gömma mina sneakers som man ser. De ser typ jätteskeva ut på kameran. Så kolla, jag tyckte typ att de fina sådär ser ut. Ser ni? Nu är jag
lite spårsals. Vi har båda jättekoppingsugna, men ingen har flyttat om. Så det känns lite tråkigt faktiskt. Men vi har beställt en varsin frappino. Så ska vi sätta oss här och snacka lite bullshit. Jag älskar ju att snacka bullshit. Snacka skit om andra. Här är det. Spännande då. Medan jag sitter här och innan jag och Caroline börjar prata, och så kommer jag glömma bort att vlogga, så hade jag inte svarat på en fråga som jag har fått så mycket. Hur har jag råd med att köpa 2 Gucci-väskor? Och mitt svar är här nu till er. Nej, men så här, jag jobbar på 2 sätt. Jag är barnvakt 2 gånger i veckan, vilket jag älskar. Det är liksom min nästan lilla extra familj. För att jag har jättebra kontakt med familjen. Jag tycker verkligen roligt att ha barnen och så. Så jag tycker bara att det är jätteroligt. Och sen så jobbar jag även på mitt pappas kontor extra. Det vill säga att jag städar på hans kontor. Och då får jag väldigt bra lön. Så då får jag pengar ut av det. Och sen så får jag mitt studiebidrag. Och sen kan ni ungefär räkna upp själv hur mycket det är. Sen så säljer jag saker som jag inte använder. För att när jag köper dyra saker, fördelen med det är ju att jag sen kan sälja det. Så de sakerna som jag inte använder, till exempel mina Isabel och Marantz, sålde jag här om, vad var det, 2 veckor sedan. Och de, så är det för er som undrar, de är sålda, det är ingen idé att ni frågar. De sålde jag för att jag hade haft dem sedan 8:an och när jag köpte dem så var det inga som hade dem. Då tyckte jag att det var kul, nu har jag ganska många dem. Så då vill inte jag ha dem längre och jag använder dem inte så mycket längre. De är fortfarande lite snygga, säger ingenting så. Nej men så det är därför, så nu vet ni det, hur jag har råd med att köpa väskor för så otroligt mycket pengar. För att it's only my money, det är inte någon annans money liksom. Det är inte, mina föräldrar stödjer inte mina jättedyra väskor. Det är inte så att de bara, men gud vad kul, en Gucci-väska, I got you. Nej, inte alls så. Men då har ni i alla fall fått svar på det. Gucci lookalikes på Gina Tricot. För att det är en bra budgetgrej om man inte vill köpa. Till de som inte är lika rika som du. Nej, om man inte orkar spara pengar helt enkelt. What do you think? No. I think no. Nu är jag hemma och jag har varit på Telecentrum nu bara en snabbis efter skolan. Och det tycker jag det var inte något värt att filma för att jag gick bara runt och var ett stressad. Så jag är hemma nu helt enkelt. Och jag har köpt lite saker till Charlie eftersom att hon har ju då en tjejmiddag och då har man plikt att ta med sig någonting, tycker jag. Så då har jag köpt först en tröja bara som jag vet att hon vill ha, som jag tycker är absolut snygg. Den är väldigt cool, det står Let's go bananas på den. Så den var lite rolig. Så den har jag köpt och som jag ska slå in. Bara en t-shirt för Nina Tricot för er som tyckte om den. Och sen så har jag gjort något som är jätteroligt. Eller ska göra något som är jätteroligt. Jag ska göra min egen 1 million boxes. Eller vad heter de så? De är lite de här boxarna med rosor i. Jag kan klippa in en bild här någonstans. Jag säger, alltså, ni ska veta varje gång jag säger jag klipper in en bild. Sen när jag väl tittar på klippet och bara, då måste jag klippa in en bild. Så tittar jag efter bilden, men jag ska klippa in en bild. Så, då på Lens så köpte jag en box som jag ska ha rosen i, som jag tyckte var jättesöt. Den är liksom lite såhär jungle-ish. Och sen så är den, ja, med gröna palmblad och lite blommor och så. Så då kommer jag ju ta bort locket. Så här. Och sen så har jag köpt på blomsterbutiken i Telecentrum. De har en blomsterbutik där. Så då köpte jag såna här grönt. Det heter Oasis, lärde hon mig. Det ser ut så här. Det ser ut som en typ så stor sockerbit. Och den så ska man då lägga i här. Så att man kan sticka ner rosorna i här så att de står upp. Så först ska jag blata den här. Så det, ni kommer helt enkelt få er med när jag ska göra min egen lilla box. Och sen så har jag köpt massa röda rosor. Jag tänker att det kan vara, det är väl finast. Så då köpte jag den här, jag ska visa. Och det gör ingenting att jag säger, visar det alltså, för jag kommer få allt det här ikväll. Så här är massa röda rosor som jag tycker är jättefina för de var lite så små och söta. Så nu ska jag tänka med när jag ska göra den här 1 million box-grejen. Så vi ser hur det blir. Okej, så nu klippte jag bara den här Oasis. Och så la jag i den så här, bara för att se så att storleken är bra. Och det är bra så att den inte ligger liksom exakt mot kanterna, för man måste ha någon form av plast runt eftersom att lådan är i papper. Visst är den fin den här? Jag tycker den är jättefin. Och nu ska jag doppa den i vatten. Då har jag gjort en hink här. Med varmt vatten. Då sa hon att man bara ska droppa den så här.
Här nu när den är helt blöt, för den alltså, man ska bara lägga in så sjunker den av sig själv. Och då ska jag ta ut den och lägga den i plastpåsen innan jag stoppar ner i den här. Så här ska det se ut när man har doppat den och lagt ner den i plastpåsen. Och sen ska jag nu stoppa i massa rosor, så får ni se hur det blir. Nu är det klart. Den där fina. Min lilla Amelia Roses, eller vad den heter. Jag tycker det har varit så fint. Det här är verkligen ett stort tips till er som ska på tjejmiddag eller ska ge en present till någon. För det här är, alltså jag vill behålla det här. Men jag kan inte, för jag ska ge bort det. It's so beautiful. Jag är jättenöjd. Så där hör ni, nu är det kväll och det är dags för mig att gå till Charlie på hennes tjejmiddag. Så här kommer jag se ut ikväll. Jag har gjort lite ögonsminkning och den här looken har jag gjort på en Get Ready With Me förut. Så det är Kylie Cosmetics som jag tycker är så fint. Sen har jag bara en glitter choker från, jag tror den är fin att jag kom, not quite sure. Lite coola silverdetaljer. För att sen har jag min den här tröjan. Sen har jag ett par high-waisted jeans. Och det är de här med blått på sidan. Så det här kommer vara min outfit. Och skärpet kommer ifrån Isos. Och sen så har jag bara plattat mitt hår jättequick. Så det är typ inte ens platt. Men ja. Nu ska jag helt enkelt gå över dit med två stolar. För hon behövde låna två stolar med. Det är det som är så tur med Charlotte, vi grannar. Och sen så ska jag ta med rosorna och presenten. Men vi ses helt enkelt imorgon igen. Och ja. Imorgon ska jag på brunch med mina tjejkompisar. Och måste plugga lite. Så vi får se vad det blir helt enkelt. Ni får helt enkelt hänga med. Som ni kommer få göra typ en hel månad till. Men vi ses helt enkelt imorgon. Och jag hoppas ni gillar den här vloggen. Puss! Mwah.